Den här dagen som vi har varit med om idag, är det en typisk arbetsdag? Den kan se ut så här. Vi har inga typiska arbetsdagar. Det är det som är lite kul. Vi har ju en typisk plan för hur den ska se ut. Och idag gick planen i stort sett i lås helt och hållet. Men annars är väl det typiska. Det är väldigt sällan vi har en typisk arbetsdag.